raidar Londons pubbar. Så. Okej. Är ni redo allihopa? Ja, jag hoppas jag. Vi kommer ihåg vad vi skulle göra nu, va? Vi ska rapportera saker. Ja, exakt. Vad skulle vi göra idag? Vi är blå. Skämtar du på mig? Jag gillar inte det. Det var bara det jag ville ha. Blå? Ja, du är blå. Shit. Det är KS-plasset. Ja, exakt. Ja, men tjena. Så... Jag testade senare, tror jag. Bra, bra, bra. Vi kommer då simma igenom och ha stora vägen hela tiden då. Vi kommer inte ta in i husen, utan vi checkar bara in i fönstren och sådana saker. Är kontakter där så kommer vi berätta för alla om att det är där och så. Sen efter det, efter ungefär 200 meter så kommer vi svänga vänster. Och där har vi då sluttappen. Sen är det klart. Är ska vi skjuta på taget också? Ni behöver inte skjuta med stora kanoner kanske. Men ni har ju KSP:na, yes, så ni skulle kunna tagga dem lite så då, om ni vill. Ska vi ta AT4 kanske? Nej. Nej? Det jag kommer förmodligen att turna in väldigt mycket nu, så om ni ser att jag är nära på att köra, se till. Absolut, vi köra. Så kom ihåg, vi tar det lugnt och sansat, att försöka få igång kommunikationen mellan grupperna. Det spelar ingen roll. Det ska vara lugnt och sansat nu, det är kommunikationen vi tänker på då. Okej? Okay? Okej. Okay. Jag skickar till ifall vagnen kör på mig. Jajamän, absolut. Bra, då kör vi. Sväm framåt. Framåt. Kontakt vänster. Jag lägger mig ner. Fan, på BTR nere på vägen. En kontakt ner, kämpar på vänster sida utav röd. Vi fortsätter. Du kan vara point man, Husky. Point man, ja. Vagnar på BTR. Röd fortsätter. Kontakt höger. Kontakt höger. Lite järnlingsgatan. Kontakt vänster. Ja. Kontakt vänster, check. Jag ser han inte. BTR vänster. BTR vänster. Jag har taget. Är kontakt vänster? Det är två kontakter. Jag dödar båda. Taget. Man kan se. Du sa en kontakt. Vagnar, vi kör på väg. BTR på väg. Kämpa. Bra, vi fortsätter framåt. Nej, BTR. Kontakt vänster balkongen. Jag ser inte balkongen. Där uppe. Nice. Under balkongen, under balkongen. Vagn, vi behöver din support på vänster sida. Vilket taget på oss? BTR på vänster väg. Gränden framför oss, vänster om, där har hon. Magasin. Taget, vagn skjuter AP på dem. Han är inne i gränden, precis här på våra vänster, du måste köra fram på sedan. Taget, vagn kör fram, två BTR är utslagna på vägen. Nej då, vi håller kvar. Okay. Så, magasin. Ja, magasin. Wow. Vet jag utslagen på uppmässigen. Infanteriet fortsätter. Nu släpper lite längre bak du vagn. Så, för vi kan knappt höra vad vi säger med varandra nu. Absolut, vi håller lite längre bak på er. No worries. Kontakt vänster. Kontakt vänster. Han nedkämpar. Kontakt vänster. Kontakt vänster. Nedkämpar. Taget. Fortsätter. Du vet vad den gröna pricken är? Nej. Det är någon som har laser. Ah. Kämpar, vänster kontakt.
Kontakt vänster, samma hus. Jag är med dig, Husky. Fuck, ja. Yeah. Magasin. Två stycken, ja. Ja, oh, vänta, vi ska... De kom nere, jag sköt. Jag är uppe. Behöver medical? Nej, det är... Det är lugnt. Det är larm. Det är bra. Vi har kontakt ja. In i väst. Vi fortsätter. Nej, vi väntar på dem. De har skadat fan. Yes. Åh, oh, vad jävla lugnt det är. Jesus Christ, ja. Torr övning. Mina soldater blir skadade ändå. Jippie. Ja. Jävla meme alltså. Skämtar du med mig? Ja. Du är väldigt röd i ansiktet. Jag känner att Sanjo sa när han kom upp. Skämtar du med mig eller? Bra. Då fortsätter vi framåt. Vi fortsätter. Kontakt vänster. Kontakt vänster. Mycket bra. Fan, bra skott. Pang, pang, pang. Alltså, vi har kontakt vänster, men han är felvänd. Så jag vet inte vad vi räknar det som riktigt. Va? Det är för han som håller kontakt, eller håller sektor bakåt egentligen. Men vi är bara fyra, så det blir lite konstigt. BTR på höger. Höger än här. Ja, oh, de visste det. Kontakt vänster. Jag kastar spräng höger gränd. Spräng en ut. Oh, lägger mig ner. Åh, oh, fy fan. Kontakt 86. Vagnen, du kan agera på BTR:en till höger, in i gränden. Vi kör bara. Nej, kör du. Höger och blå där. Korrekt. Ta oss fram. Ta oss fram. Höger, fyra. Akta, akta, akta på. Kontakt vänster. Vi lägger oss, vi lägger oss. Nej, vänstersida är klart. Vi ska in i den här gränden dock. Vagn C, BTR, rödaktig. Ja. Åh, hej. Kontakt vänster bakom här. BTR, bina på. Tar vi framåt. Ta oss fram. Let's go. Vagn håller blåspringen. Då springer. Kontakt vänster. Jag håller hörnet. Kämpa. Bekämpa. Mycket bra. Vänster, vänster, vänster. Haha, kolla. Jag har laserpeken på nu. Ja, det har vi. Kontakt vänster. Nej, fan bra alltså. Jag såg din laserpeken och undrar vad fan det var. Den är smart nog att lista ut det. Den är fan. Den är ju korrekt också. Fan vad nice. Magasin. Ja. Kolla. Fyrspann. Ja. Bra, då kan vi avbryta övningen. Vi gör en uppsittning i våran vagn. Så tar vi tillbaka oss till resupplyen. Resupply! Grarrididid. Ja, vad gör du i mitt commander-säte? What? Who's that? Samtidigt, vi har uppslutat. Vi kör tillbaka nu. Yes. Är Mia uppe? Ja, hon sitter i commander. Ja, ja. Tjena. Ja, vill du bara sticka? Hallå? Eller bara så här? Bara... Säker van. Avsättning. Bra, kan vi resupply?
jag fuckade upp min commander-kamera så jag hade fixat den först. OCD has, eller OCD Seros. Ja, jag hatar när man är skytt och man ser att commander-kameran är lite åt sidorna och den inte är rakt på. Det stämmer så mycket på den där fyren. Ooh. Jag backar upp vagnen på vägen och får se något stöd på den. Ja, vi vill testa om Nels är engineer, så vi vill testa om vi kan åka, om vi kan skjuta en AT4 på den och reparera den. Ja, vi kan göra det sen. Vi kör om den här en gång till, sen kan vi testa. Vi kan, i och för sig, vi kommer ju köra skarp övning om en stund, så då kommer antalen få skott på er. Point. Så det löser sig, det löser vi. Okej, okay, vi kommer köra igen. Hur kändes den så länge? Lite ringrossigt, va? Som bara den. Jag blev skjuten i ryggen, annars gick det bra. Jag behöver inte säga någonting i princip. Nej. Jag tar 84. Förlåt. Nej, Kassan, ta han. Mm, okej. Okay. Det gick bra så som det är, men det kan vara lite väldigt mycket på radion ibland. Så vagnen får inte ut det de vill säga innan det är för sent ungefär. Ja. Men det var snabb, koncis och inte ta upp radion bara för att det är kul typ. Mm, precis. Vi kör samma länge igen. Och vi tänker då, är det så att du ser en kontakt? Tänk på vad du ska säga. Stå fortfarande och titta på honom, det gör ingenting. För vi behöver inte stressa oss själva. Utan tänk på vad du ska säga och sen när du har tänkt klart, då säger du det. Det är liksom ingen fara. Ta det lugnt och sansat bara. Säg det ett meddelande också. Precis. Säg inte typ kontakt höger. 300 meter ut. För när man hör på meddelande, då tar man automatiskt att han är klar. Ja, liksom. Det är bara att hålla in knappen i sådana fall. Ja, då börjar man sitt egna meddelande och blir det jätteofta dubbelsändningar, det är inte bra. Ja. Då måste man stressa fram det lite ibland, till exempel när kommer en BTR emot en 100 meter framför, då går det snabbt på radion, kan jag säga. Mm. Ja, men det kommer senare. Det kommer senare. Det behöver vi inte ens tänka på just nu. Bra. Vi ställer upp oss igen då. Ja. Du får vara point man igen, du Husky. Yay! Jag är back. Ja, där kanske jag ska backa ut. Nej då, vi kommer börja med att du säger kontakta borta sen. Ja, vi kör fram och Aske kommer påbörja övningen genom att ge kontakt på våran gubbe här till vänster, sen är det framåt. Bang redo. Perfect, go! Jo. Kontakt vänster. Kontakt vänster. Fucking fyrknapp. Bra. Glöm inte att säga att han är nedkämpad nu också. Yeah. BTR längs vägen, vänster sida. BTR vänster sida. Vagn ser, öppna för den. Kom back där, gå. Hjälp kämpad. BTR höger sida. Höger också. BTR öppnar. BTR bekämpar höger sida. Kontakt till vänster. Bekämpar där. Vagn håller längs vägen. BTR på vänster gränd. Vagnen kör. Bra där. Kontakt höger. Bra. Kämpan. Kontakt vänster balkong. Med kämpan. Kontakt under balkong. Jag ser han är kämpad. Vi kämpar, fortsätt. Vi fortsätter. Kontakt vänster. Kontakt vänster. Bekämpad. Kastar spräng höger kompan. Sprängen kommer höger. Bekämpad. Bra.
Då fortsätter vi. Fortsätter. Kontakt vänster. Två nedkämpare. Tre nedkämpare. Och BTR höger. Magasin. Bankköp bakom, sorry. BTR höger sida, gränden. Ta kontakt på vänster. Magnus köper. Placera en röd rök på honom. Ögonkontakt vänster. Vi fortsätter, Husky. Oj, oj, oj. Vi fortsätter. Kontakt vänster. Kontakt vänster. Vansyn, BTR vänster. Bra där, bra där. Tre nedkämpare, vänster sida. Till vänster sida. Till vänster. Kämpare. I fickan, mycket bra. Höger klart, vi passerar. Vi passerar, vi håller. Kämpare vänster. Oh, titta inte bakåt, använd alten. Okej, sorry. Jag blev jag tittar rätt in i pipan på din buss. Vad hej du? Tack för kämpat. Jag har dig, jag har dig. Magasin. Kontakt vänster. Nedkämpad. Got him. Bra, då kan vi samlas med mig igen då. Så kör vi nytt. Nya grade-ordningen. Jag har en fråga. Ja men. BTR:en som var först där vänster svängen. Mm. När han står helt still så. Ska smyger vi rätt på då och bara testa och bekämpa. Men tänk så sitter han 100 redo och pajar vagnen innan vi hinner få ut ett skott. Just det. Nej. Alltså, skulle vi tagit runt egentligen och tagit han bakifrån eller hur? Ja, det, ja, alltså antagligen så hade det blivit infanteriets uppgift med 84 eftersom vi sibbar och sånt, det tror jag. Nej, jag griner. Så att vi hade antagligen tagit oss in i gränden där och sen hade vi skjutit han i röven antagligen för att göra det effektivast. Absolut. Jo. Alla som är så runt hörn är typ ni. Ja, ja, precis. Så precis. Kör runt, han sitter där och väntar på oss bara medan vi måste så här pika och hålla på. Ja, exakt. Ja, han ser ju fronten, liksom föraren, den här delen, ända upp till typ hit innan vi har sett honom. Mm. Så. Mm. Så man skulle väl kunna säga att vagnen tar den här stora farliga sektorn och det här, i det här fallet så var det liksom rätt ner på stora vägen liksom. Mm. Håller den hela tiden. Resten är vårt ansvar, kan jag tänka mig. Jag har en fråga till. Ja. När vi ska passera vänster på en sån här läskig fyrvägskorsning. Ja. Och vi är där borta. Ja. Är det en idé att vagnen kör fram där och så håller tornet håller rakt fram och kommandon håller höger. Det vill så jag. Vi bara kan passera rätt vänster. Eller är det för öppen yta och bli träffad från andra håll om man står där i mitten? Just det. Du tänker då att vi ska in på vänster här va? Ja precis som du var nu så får vi passera från där till där och sen till där. Ja. Men om vagnen ställer sig där, kollar rakt fram och höger så kan vi bara korsa rätt så lätt. Men de är rätt så öppna också. Ja, det jag ser, det är nog att eftersom blå står där borta så kommer ni komma över till röd sida här och ställa er. Sen när vi har säkrat området så springer ni över här när vagnen åker fram. Det är nog... Så det finns väl två sätt att göra det på, I guess. Tänker jag. In either scenario så kommer vagnen alltid vara sist och hålla största vägen liksom. Ja. Jag tror det är så att i den här situationen om vi skulle ner till vänster så tror jag det är bättre om ni inte försöker ta er runt som i ett L liksom, förstår vad jag menar. Utan ni tar er rätt ner till röd som håller ena sidan och sen från röd så springer ni över till andra sidan så att vi kan hålla er typ. Ja, precis.
Det tror jag nog är bäst. Mm. Då är jag med. Ja. Vagnen kommer in flygande som ett jet och bara kör gripen. Spränger allt. Det är så vi får göra. Nej, jag skojar. Just det. Bra. Hur kändes det nu? Så lätt. Eller det kändes som vi visste vad alla var. Så ja, var exakt, så... exakt. Ja, där. Det var ja, bättre. Det är en annan sak när jag är med live. För då ja. Med halv panik. Men nu är det så stela target så det känns... Mm-hmm. Ja. Men syftet var att vi skulle prata med varandra. Så det, ja. det förbättrades hela tiden. Så det är bra. Då gör vi så att vi övergår till lite skarpt. Har ni någon speciell plats ni skulle vilja vara i? Amerika. Så. Japan. Ja, det blir tufft. Tokyo. Oh, you mean the shooting range? Är det Sibri menat för eller? Nej, nu kommer vi inte köra Sibri utan nu kommer vi ha... Eller vi kanske, okay. är en stad, det spelar ingen roll. Men vi ska störa fienden så att de inte kommer fram så länge som möjligt bara. Det är vår uppgift. Jag tycker Sara ser rätt nice. Så är det så här, Anna? Almira. Almira? Sen GA2. GA2, GA3. Ja, just det. Jag ska gå in i Sävs bara. Först var det så. Vart är de någonstans då? Jag tror det är norr, va? Jag vet inte. Sätt en markör så att säga. Ja, jag försöker. Vad sa ni? Vad är... Ah, okej. Okay. På saltfors, okej. Okay. Jaha, yeah. Okej. Okay. Den vet jag inte om. Nej, men vi... Jag vill berätta. Jag vill vara i Pyrgi. Eller Cape Macrinos. Nej, okej. Okay. Jag tror det är det bästa om jag väljer faktiskt. Ja, men Saurus är väl bra, egentligen? Jo, jag tänkte precis säga det. Vi tar Outskirts of Sauros, faktiskt. Ska vi se där. Vad är jag för grupp? Vi är G och så. Där. Sure about that. Are you sure about that? Jesus Christ, calm down, John. You never seen me coming. Sådär. Då tänker jag att vi kommer börja i den här lilla svackan. Sen kommer vi försöka, vi kommer ta oss in mot staden bakom oss då. Upp mot stora kullen kan man säga. Sikta där. Kör vi rakt igenom staden eller följer vi den gula vägen? Det vet jag inte i dagsläget. Det visar sig när fienden kommer. Vart de trycker. Så när du ens sätter upp träningen, kan jag gå och springa och hämta vatten lite snabbt? Ja, ja, kör då. Right, bra. Kan vi köra lite rösen, kan vi köra. Vad är det för upp nu på söndag? Vem är det som gick den? Det är inte Jonasson. Det är det fisken. Är det fisken? Ja, det är fisken tror jag. Jag vet att det är Jonasson och ska ha någon upp som kommer upp snart. Han är inte inskriven på någon utav... Han är inte uppbokad i alla fall. Enfisk frågar honom om han kunde bygga en upp. Det är något datum jag kommer ihåg vilket dock. Nej, säg. Ja, det är bra skit. Grims kommer inte gilla den uppen. Är det Tanoa? Det är PMC-styrkor. Mm. Är det vi som är PMC? Ja. Ja, men vaff. Vi kommer förmodligen få BDRM. BDRM? Ja. Det är ju för fan inte ens en vagn. Nej, I know. BDRM, det är ju för i helvete en plåtlåda med en KSP på. Han har tänkt att ge oss, du vet, en sån här liten USA-plåtlåda, du vet. Den som var band. Ja, men nej, du, då springer jag hellre utanför. Alltså, BTR eller BDR. För BTR är ju bara en armor personnel carrier. Ja, men vad fan ska vi göra? Ursäkta. Ge oss en BMP, det är en infantry fighting vehicle. Ja, jo. Är tillbaka. Han har BRM och BMP. Nej, BTR är mer än infantry fighting vehicle. Alltså, den är ju designad för låg och all-terrain personnel carrier. BRDM kan köra i vatten, va? Ja, jag tror det. Jag vet inte.
för han sa att vi skulle få någon som kan köra vatten. Men BNPR kan också köra vatten. Alla är tillbaks eller? Är alla tillbaks? Det ser ut som det, det ser ut som han ska upp idag då. Ja, resupply up. Vape Nation. Yeah. Bra. Ta skytteställningar in i diket. Håll ut vid öst, typ, I believe, där. Calm down, man. Nej, väst, sydväst. Är det väst? I don't know. Det kanske är. Skytteställningar sydväst-ish. Något sånt, kanske. Eller öst? Nej, det var nordöst. Det var nordöst, nu när jag tittar på kartan. Nordöst. Ja, yep. Don't worry. Nordöst. Jag missade att ta det bästa picket någonsin. Någon stod på stridsvagnen. Sist fordonet, honey. Nej, var det. Ha, där, let's go. Oj, skott. Sätter upp oss, skytteställningen. En kontakt 40 grader, 200 meter ut. Höger om vita warehouse. Där ut, där ut. Vi rör kommer. Rör kommer. Wow. Nej, sikt 300 meter ut. Oh. Fuck mig. Jag mår bra. Bakom stridsfordonet. Jag mår bra. Oj! Det är ju inte jag! Det är mot ljud vänster. Bang här också. Säg gärna gradantal istället för vänster och höger. Jag vet inte, jag ser han inte. Du får det när jag vet vart han är exakt. Skjuta rakt på. Wow! Där, rakt på. Jag är höger om det kostar nog. Absolut. Wow! Snett höger! Kontakt 80 grader. En nedkämpad. I'm near suppressive fire. Jag ser dem inte längre. 90-100 grader. Där, en! Två stycken. Skjuter på 40. Magasin. Du sjunger upp att det är vid grannen. Jag får spräng. Wow, RPG. Bra skräm, bra spräng nu. Jag träffar. Hassan, jag träffar, Husky. Ja, han sov. Okej. Kontakt på 50-100 meter ut. Bangt hör på G-skott bakom, vi kör ner i grannet som hittar ner. Där är fortfarande grabbar höger. Du fixar det, Hassan. Grabbar höger. Jag är taget. Hassan, jag tar några sprängisar dit. Jag har slut på mina, tror jag. Slagen på 380. 280. Kontakt på 35. 300 meter ut. Oj. Vi backar bak till skjule bakom oss på 205 grader. Vi springer. Full 205. Wow, technical. Technical 300. AT kommer. Skott kommer! What the hell? Vad händer med mitt... What the f... Ow, fuck me! Vagn kan inte göra någonting, jag tar ingen. Brain skadad. Nu då, skott kommer. Vi tar skott från nordöst. Där så. Jag glömde lägga zeroing på den. Tack för hjälpen. Wow.
Håll säkert och kontroll på nordöst. Ja, fiktigt över där. Så, jag springer. Ja, okej. Okay. Kasta vit rök ner i svackan. Fortsätter mot vita skjulet sen. Akta, du får från släppa kron. Vagn tar mycket granater. Vagn bekämpar på 40, infanteri 80. Var är Grimson? Jag är bakom er, vita skjulet höger om den. Jag är här. Här är jag. Hej! Tjenare! Hur går det borta? Vart är de? I skjulet. Okej. Pussas där inne. Pussas. Vagnen kan röra sig, tror jag. Håll sektorn på nordöst, hörni. Nordöst? Ja. Titta, typ 95 grader kanske. Jag håller 20-95. Grader. Ska vi se. Infanteri är samma som mig, så tar vi olika grader. Petri, ni har kontakt med 13 grader från vagn. Flankerar på vänster. Det är väl. Jaha, ska jag berätta för mig vad händer? Fan, trixar upp. Fast han är inne i skjulet. Det är taget. Då tar vi skjulet. Ja, taget. Jag har skott på vänster sida skjul nära, tror jag. Oh, fuck mig! Oh, wow. Jag är skadad. Vagn är trasig, måste reparera. Vagn är röd i halv, vi måste reparera. Jag har ont i benen bara, jag fortsätter hålla i nordlig sektor. Jag är bakom här, grabbar, som ni vet. Ja, vet. Jag är fixad. Jag är hel. Jag håller kvar. Jag springer ut. Jajamän, spring ni. I baksida här. Ja, fixar upp dig. Jag mina ben är fucked. Det är lugnt, jag måste hålla kontakt, eller hålla sektorn, vet du. Människor, 105 grader. Fordon 106. Det är på ditt vänster, var är de? 105, 106. Status vagn. Vagn död, kan ni, overkomma. Check. 70 grader annars genom diket. Vad är det, min centrum? Där har vi en, tror jag. Fuck you. 65 grader, skott vänster. Vet inte vart han är, men jag försvarar oss. Där, jag ser dem. Kontakt är 330. Skada! Oh. Ta det härifrån, vi springer! Wow! Wow! Ah! Kom igen! Fucking go! No! Skjuta bara! Skjuta bara! Ja, de flankerar oss på 330! Skadad arm och ben. Kasta en vit rök mot dem, men snälla. Prata med varandra, vad händer? Rök nordväst, vi måste härifrån. Bra. Kan du kolla till de andra, vart är de? Nej, nu är skadade, vi kan inte göra någonting. Vart är ni andra två? De är bakom oss. Det är taget. Varför? Jag har kontakt 110. Vi springer, on me! Infanteri är bakåt. No.
Jag är skadad, jag är tillbaka dock. En nedkämpad på 110 grader, fortsätt ner. Två nedkämpade, 80 grader. Fortsätt spring nu. Hohoho. Till skydd, spring. Fan är han? Där. Jag ser inte han. Jag springer bakom. Jag suppressar han. Där är bra, en död. Jag är på sig. Jajamän. Jag springer. In mot staket. Jag blåser. Ja, okej. Infanteriet har skydd nu. Shit, ja. Mycket bra, mycket bra. Kan du sätta på en turnike på det? Jag måste fixa mig, annars dör jag. Jag låter den, okej. Så, jag hjälper dig, Husky. Yes, tack. Jag tar torso. Tackar. Jajamän. Ta er in i kampanjen, ni som kan, och hjälp Mjau då. Vart är entrén? Här borta. Utsida. Ja, blev jag på mig. Jag vill lära jag läckret. Daddy Torso är tillbaks. Människa 65 grader. Jag passerar. Yes. Ta mig in, jag kommer in. Har du ingen med Thank you. Hur gick det att reparera? Går inte. Ja, ah, check. Tillståndet baka en balkong. Heli, kom in. Ja, absolut. Ta huset med balkongen. Vi går, det är vårt mål. Jag hänger med. Balkongen där borta. Jag kommer in. Jajamän. Ja, spring, Oskar. Okay. Du och jag håller tills de springer då. Yes. Det är blå springer redan tror jag. Man ska ha en ace för att repara till den. Kommer det här fordonet? Oh, fordon! Helvete. Jag åt det. Jag åt det redo. Han har ingen gunner. Jag har redan döda gunner. Bra. Jag kommer spränga han. Skott kommer. Ja, den är HP så den har ingen backblast. Vi tar oss in vi också. Jajamän, du passerar! In i huset, vi tar oss in i huset! Ja. Vi kommer in, bottenvåning. Jajamän. Jag håller det här. Jag tänker det här. En liten bank till huvudet. Behöver någon blod? Jag kan behöva lite blod, ja. Ja, det gör det. Yes. Jag håller. Lasagne och Mjau, behöver ni Charlene? Nej, inte jag. Det är lugnt. Okej, jag ger 1000 ml. Wait. 1000 ml, en liter alltså. Ja, vänta. Jajamän. Jag tittar på fel. Kontaktpaket. Oh, ja. Ja. Tack för 33. Tack så mycket. Oblig. Lasagne är nere. Jag och Husky håller väst. Jag är uppe. Jag fixar lasagne. Wow.
Jag byter sektor nordöst. Du fixar. Väl på väg på 50, 200 meter ut. Kom ner, kämpa dig 80 grader öst av oss. De här bakom stenväggarna är öst. Vi kämpar åt 6. En nära, en nära. Jag fick han i huvudet. Jag var nere. Jag fixade hennes huvud. Jag kontaktar andra sidan huset, 13 grader. Jag fixar hennes kropp att... Nej, vi är så nere! Jag drar ner han. Jag är tillbaks. Han är ju död. Jag är tillbaks, jag är tillbaks. Tack så mycket. Hjälp, Mjau du, jag klarar mig. Fixar du det själv, säger du? Okej. Jag fixar det du. Jag är tillbaka. Oh. Helvete, alltså. Vänta lite, vänta lite. Så, nu. Du kan spräng. Fan vad galet. Fan vad crazy. Mer spräng kommer. Jag kastar också spräng. Sprängen ute. Vi kommer fortsätta bakåt nu tror jag. Det är dags att springa. Här, baksidan tar vi. Baksidan. Go, go, go. Go, go, go. On me, on me. Då drar vi. Det var ett fi på den här sidan också så du vet. Ja, vi gick utanför livet. Spräng bakom muren kanske. Stora vita huset tar vi upp. Fortsätt in. Där jag har han. En våning säker. Resterande spring då, jag håller. Ja, kom in, kom in. Den ligger på 360, Husky. 360. Nej, kontakt på 11 grader. Magasin. Näs kommer in eller? Ja, Näs om. När som, det är livsfarligt ute. Nej, vad fan, de är sämst, de missar allt. Asså. Ja, då stänger jag, fuck it. Ja, bra. Jag håller botten. Håller botten våningen, ja. Vi kan rymma härifrån. Ja, jajamän. Obliet. Obliet. Höger också. Oh, en hel höger. Ladda. Sista magasinet. Resupply inne vid mig. Nice. Ja, det var därför du vill. Snyggt. I'm going out again. Jag ser ju så jävla dåligt här inne, var de ju sämsta någon så. Technical! Preparat är 300 grader. Skott kommer. Jag har klart något. Ah, han till technical.
tilltäcker från vänster någonstans, ingenting. Aj, skadad. Jag är skadad. Samma, jag håller igen. Han skjuter igenom huset. Ja. Vi kan springa bak vägen. Åh oh, jävlar, du vann med en papp. Jag fick sökte till oss. All right. Jag resupplyar. Jag behöver... Ja. Får vi hjälp nu? Ja. Alltså den här tekniken måste dö, han får inte det huset. Jajamän. Ta oss ut på baksidan allihopa. Peppa allt det. Ja, jag fick sluta i sen. Vi måste gå nu. Vad fan jo? Jag har klart kontakt nu. Vad fan är bort? Jag söker ett tag. Ja, hjälp. Jag har bett igen. Jag har vagn här. Huh! Scheisse! Jag fick BMP tror det var. Oh hell no, you ain't dying on my watch. Are you already dead, eller? Jag hjälper Nels. Ser oss död tror jag. Aske, jag behöver dig! Aske, jag behöver dig här! Aske, kom och hjälp Nels om du kan! Jajamän, gör det! Vad i helvete händer med min bössa? What the hell? Vi sitter inne i stationen. Jag tror jag är själv inne i huset. Jag är skadad så jag kommer inte ut därifrån. Jag behöver hjälp. Vi ska rensa utanför först. Ja. Det är fortfarande tidsskolan. Kom ut och hjälp. Ja. Ah, what the hell? Ah. Ser dem inte. Fixa upp ett ben, okej. Ja, taget. Du kan alla ladda upp i stridsfordon och åka på. Jag ska försöka få in Seros då. Ja. Du, ben är fixat. Tackar, tackar. Sådär, nu har han inne. Akta! Hoppa! Vi sätter upp oss i stridsfordonen, sen åker vi bakåt en bit. Ja.
Näs inte vaken, taget. Ser du sitter skyttet i vagn. Kör mjau. Rakt på nästa höger. Ta oss härifrån en bit bara. Jag försöker väcka Nell samtidigt. Fan, då får jag lite ben. Avsättning. Tjena. Mycket vända position. Ta inte senare, det är först backe. Vi håller oss kvar. Måste ha en resupply med Salin, annars kommer inte han vakna. Nej, taget. Håll sektorer så fixar vi. Jag vänder på sikt. Jag håller höger, håller vänster. Yes, oj! Oh! Vänster, massa människor! Vi supply bakom den med handsken. Vill du ha skydd? Ja, klart. Vi har flertal. Vi har flertal kontakt av vänster i vägen. Magasin. Bankkämpa längs vägen, 4 grader. Upp igen. Jag fick en. Aj, skadad. Jag tror jag fick han. What the hell? Skadad. Mjau. Sju vår plats i tidsmålet. Jag har tagit, vi tar oss in. What the hell? Oh, what the hell? Bang, poppa rök, ta in en ny tidsmålet så åker jag ifrån. Kan inte få kvar en. Nu är vi uppsuttna, gå. Går du, Aske? Aske, hur går det? Försöker få upp varandra, det går så bra. Vi har en avsittning, vi har ett compound till höger om oss, vi springer dit. Ja, ah, det blir vänster till om oss. Förlåt. Nej. Där. Där, okej. Okay. Var vänster om oss, jag håller med. Thank you. Jag håller med dig. Tjena. Jag går där bakom. Ja. Snyggt. Jag är klar. Bra, spring över. Go. Vagn, titta på väg. Spring nu, Gunnish. Där, Wagner. Let's go. Låt springa. Jag passerar. Vagnen håller längs vägen. Passerar. Jajamän. Låt springa.
Jag har dåligt med blod. Jag mår ett kast. Vad säger han? Ja. Ska vi upp i huset? In i huset, ja. Vi är inne i kampan nu, vagnen. Vill du ha oss en sens eller ska vi hålla kvar vägen? Jag vet inte. Du får avgöra själv, tror jag. Vi håller vägen för nu i kabeln. Österut ser jag klart ut. Okej, så ställer jag lite Italien. Thank you. Kan jag passa på att sälsa lite. Det går bra av det. Jag ger det en liter. Ja. Så. Tack, tack. Varsågod. Det skulle vara bra om jag kunde också ge mig själv blod, men... Men jag kan fixa gärna själv, håll on. Ja, okej okay, då. Så. Oj, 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 vad är det här för färger? It is what you call... It is what you call colors, yes. Wow. Never see these. Oh shit! Woppa. Kontakter 70. Bottenvåningen. Vagn är kritiskt skadad. Vi håller på att reparera. Nej. Ja. Måste fixa upp mig själv. Alltså, vi gör nog så här, Aske. När du är klar så tar vi oss ut på bakgården och håller här. Så retirerar vi in i husen när vi behöver. Blå, ni håller kvar in i husen över våningen då. Så håller ni norr helst. Kan hålla nordöst härifrån. Vi har flertal kontakter som kommer 60-80 grader. De springer söderut. Jag ser dem jag också. Jag och Haske kommer vara ute på bakgården tills dess att det blir för hett. Det finns bara ett fönster där uppe som är fungerande åt norr. Taget. Ta något annan sektor då bara. Wow. Fine, kritisk skada. Vi kan inte referera. Vi tar oss och sitter ut mot öst. Jag är klar nu. Jag fixar en ny vagn om ni vill ha den nu, ser oss. Wow! Haske nere! Fuck, det fick han, jävla hjälte. What the hell? Jesus! Det fick han. Ryss rakt framför oss. Ja. Jag fixar upp mig själv. Jajamän, jag håller. Wow! De är i norr! BTR plus typ 10-talets fiender. Tja, farsa mamma. jag har inga hangranater. Har du hangranater? Folk är precis in till väggen som vi är på. Vi behöver... Oj! Super.
kämpad i öst. BTR 2 infanteri dödade. Det är någon som sitter bakom muren just nu av oss. Ja, jag har skrivit. Han skriver morgon. Ah, hell. Hej, tjena. Ja, okej, du är tillbaka ändå, okej. Jag sa tillbaka det på radio. Ja, men jag frågade nyss. Jaha, ja, sorry. Nej, det gör jag inte. Jag tror det gick ner, men du är lugnt. Jag tycker på 100 grader, 100 meter ut. HAAA! Det är 100 meter. Ja. Jag kan ta spräng över dig. Jajamän. Två nedkämpade i nordöst. Åh, bra spräng där. Vi tar oss in. Got it. Såg du det där eller? Va? Såg du det där eller? Fett coolt, va? Ja, det var snyggt det. Ja. Behöver du medical attention? Jag klarar mig. Jag klarar dig. Jag behöver du medical attention. Kom här lugnt. Folk tror 23 grader. Behöver du medical attention undan? Nej. Här taget. Då är alla redo. Jajamän. Kommer jag stänga den här jävla dörren? Bra till helvete. Jävla kukryssar. Nej, du kan ta den där du tror jag. Ja. Yeah. Vagn håller ut öst samt syd. Antingen det går folket jag... i vagnen. Hej här ni, eller så sköt jag husky tidigare. Inga problem med oss. Ja, det sköt husky. Jag var borta vid det här laget. Så jävla. Men du var vid muret och gick på grön. Ja men vad fan. Du var grön. Asså. Det är likadant som fienden, då får du skylla dig själv. Har du Salina Aski? Ja. När du behöver. Sluta vara grön för fan, då skjuter jag dig. How are you doing, boss? Jag lever. Du har rutt 300 meter ut. Det betyder jag. Du har 300 meter ut. Järfad, bakifrån. Vad hör din kontakterna? Vart var de nära? 300. På 300. Andra sidan vägen. Ja. Danke, danke. Vi är på VTR 100 grader. Bra, bra. Bra skott på VTR, fortsätt med. Kontakter på 60 grader bortan för stora fältet nere i svackan. 60 grader. Vagnar då, fin. Bortan för det här fältet har vi där ute. Tack
nedkämpat på 280 grader, de kommer bakom oss nu. Magasin. Oj. Mjau med mig. Matchen på 45 grader. Jajamän. Ta oss ut från huset. Vi måste försöka rensa norr upp så att vi kommer in och kan retirera. Vi har BTR 20. BTR 20 har de. Två nedkämpare 330. What the hell is going on? Ja. Bakom oss! Yeah. På vagnen! De kommer in i sydöst! Bakom vagnen! Ja, jag skjuter bara. På andra sidan, ta er upp norr inne i compoundet. Ja, vi tar oss ut, vi kommer ta oss ut där istället. Lobby, fix upp dig. Ja, kör. Vagnen, vi kommer ta oss upp nordisk sektor. Så att ni kan åka igenom väggen på norr sen när vi har passerat, okej? Okay? Infanteri där. Ja, vi ska rensa ut dem. Hur mår allihopa? Jag håller på att fixa det sista på min torso. Jag är gul. Ta bort din tunnel. Ja. I'm fine now. Infanterier rör sig nu. Ja. Yeah. Dra vi. Ta nu inte det då. Nej, vi kör. Ja. Akta hörnet. Grimson nere. What the hell? Det var fler än det, märker jag som. Vänta, ni betänker precis andra sidan väggen, 50 meter ut. Inte ens där, vänster om. Har ni granater? Jajamän. Du är klar. Tack. Bra det, Kassano. Ja, taget. Spring och hämta. Spräng bakom. Ja. Ingen mer nej. Bakom oss! In i kompanen, bakom oss. Vi kommer. Vi är här. Allt chill eller? Fjärde utslagen. Right, vi springer. Jag är jätteskadad. Ja, taget. Jag håller och springer. Jag resupplyar. Ja, fixa. Jag börjar se grått. Ja.
Jag checkar här. Typ. Jag är med, jag har lite blod. Ja. Det är lite. Kom igen. Grått lite. Oh. Got him. Bakom dig. Ja. Vi kastar oss ut här i norr nu. Vi fortsätter uppåt. Blå tar vänster sida vägen. Ja, vi springer. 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 Två bekämpare nära nu. Passerar över här. Passerar. Infanteriet är ute på stora gatan nu. Vi väntar på er då. Jag håller här. Håller. Jag bakom dig. Chilla än så länge. Här på din vänster. Ja. Skulle vi hålla här eller fortsätta? Vi håller här tills vagnen kommer. Har du stalinhandske? Ja. Kan du ge det till Miao? Hon nämnde att hon hade, hon var svartvit nyss till mig. Okej, ja, jag gjorde det. Miao, bara finner dig. Hit. Här. Vagn håller vägen. Perfekt, vi tar oss uppåt. Håll i 2 sekunder så får Miao lite stalin. Jajamän. Klar, vi kan gå. Perfekt, då drar vi. Vagnen fortsätter bakom mig, typ 50-100 meter. Tagen. Jajamän. Ta oss in i gränden höger här, vitt hus tar vi upp, stort hus. In i huset, jag håller. Vägen fortfarande. Ja, Jävlar. Ta en kisselpaus i hörnet. Måste du kissa inom huset? Ser liggande soldater på väggen 50 grader. Jag skulle behöva en EP i vagnen. Kommer. Två soldater på vägen nere. EP gubbar. Då har du 40 i vagnen att kämpa. Klar en alls. Jag behöver en EP. Ja, då har du en snabbi. Okej, tack. Vagnen har infanteri bakom sig och på höger. Då har du 1-12 infanteri, 5 stycken ut i fältet. Han har också kontakt 42 grader, 200 meter ut, rakt ut i fält. Jättemånga människor, 130 grader. Dig bakom, vet jag det.
BTR rakt framför vagnbekämpar. BTR infanteri bekämpade. Här en vagn tror jag. Från vänster, alltså norr. Det är två BTR, en är på 76 grader, kör höger. Åh helvete, vad händer? Träffar! What the hell? En Magnum bekämpar, ytterligare en återstår. Kolla efter levande. Han går och jagar AP, eller BTR. Ta nu i stendörr. Ta bort Miao i stendörr också. Jag behöver salin tror jag. Jag mår piss dåligt. Ja, vi satt där. Fixar upp mig själv. Fan, kritisk an. Här kontakt 160 grader vänster sida väg, nu går vi där vid upp. Vi tar oss ut på stora vägen och fortsätter upp norrut i sådana fall. Han ska komma nu. Kommer. Senast jag såg människor så var de vid 17 grader. Var fan är Jim? Här. Anna sidan. Hello. Vagnar du 100 skott, KSB, deathlit. Det är taget. Rissa rakt fram, jag hör dem. Vi svänger in höger här, undviker dem. Två bekämpade längs vägen. Fan vad nice det är med laserpek alltså. I know. It's fucking great. De är inte super accurate men de är jävligt bra ändå. Yeah, de är alldeles... Oh! Kontakt 130 grader. Ja, magasin. Ligger en till framför, två till framför. Jag rör mig. Ja. Rör mig dig. Vi bakom ja. Vagnen, 162 grader. Jag och Husky är i position för att täcka. Vi tar oss ner. Östlig sektor. Vi är med. Ryssar. Ryssar rakt framför. Rakt fram. 139. Vagn, du har grön rök. Den dit ner ska du. Den rök uppfattat. Och han smet iväg så du vet. Var det en bil då? Fucking garm, magasin. Det var inte en mina. Vi tar oss ner, konstruktionshuset 40 grader på mig. Här vi springer. Yes, vi springer. Och här låg det en BTR, cool. Sätter upp oss i huset. Det är den inte aktiv. Au. Au.
mig sydöst. Sydöst? Hittar jag en. Dålig idé. Mm, jag vet. Jag fick en på 205 grader. Kämpat. Jag hör det. Jag går upp. Ja. Kontakter på 170. Vagnar noll ammo, vi bailar och hoppar ut i hus. Zero ammunition. Ja. Nej, jag ska ge mig en sekund så ska jag fixa det. Så, nu har ni nya Grace. I'm going down. Ja, kör på den. Vi kör på 142. Ja. Japp. Där är en hel hög 190 grader. 190. De är lite bakom husen och så, men de är verkligen... Det där var riktigt dåligt. Ja, den är Grips. Vad sa du nu, Aske? Det där var en dålig position att lägga Daredevil. Var det? Ja, du blir beskjuten ju. Med jag? Ja. Ja. Oh. Det var inte bra. Jag är inne i Säps nu så jag ser ingenting. Så, full halv i alla fall. Vad hände? Nej, jag låg full. Vi har en relativt kassa position, vi kan inte se speciellt mycket. Vi håller. Ingen sikt på fiender. En fiende på 180 grader, bakom byggnader. Omöjligt så börjar jag säga. En fiende 180 grader sprang längs vägen mot oss och en sprang till vänster. Var rätt. Kommer kämpa en skjut på 265 grader upp kullen. Jävlar vad det sprängs. Va? Jävlar vad det sprängs. Kom ihåg kommunikationen vad vi skjuter på så nu. Vi skjuter 19 grader just nu. Jag går ner snart. Jag är på nedervåningen nu.
Okej, springa ut här. Hur mår vagnen? Ni tar skott va? Är det? Ja, du behöver bara fyrbära lite. Kör i skydd. Det är kontakter på typ 3 grader skjuter de ifrån. Från 3 till typ 40 grader. Behöver du med? Väldigt, väldigt, väldigt många insatser typ 10 grader på 300 meter ut. Jag är skadad. Sektan du så hjälper jag dig. Så. Woo! Jävlar. Hörde du? Yeah. Kontakt 92 grader på vägen. Så där då. Jag tar av din tourniquet och bara fortsätter. 56 grader bakom gruppet, vilken jag ser. Så där. 290 va? Vad sa du, Kassanio? Ja, 290, han sprang ner under huset. Ja, okej. Jag byter hus. Wow. Jag ser inga fiender, osynliga för mig. Vi tar oss till compoundet, 305 grader. Där har vi skydd. Tack, 350. 35 grader på fältet. Spring med dig. 305 grader. 305 grader, sätt er. Oh my god. Helvete. Wow, vad lugnt det blev nu då. Vad hände? Ja, fan vad lugnt det blev. Jag är inte Jesus. Det är då snällt, lever ni? Japp, vi lever, vi håller. Ja. Det är kontakt på ja. 80 grader, bortanför fältet. Ja, det är det. Kämpa skit, gubben 75 grader. Där ser jag. Jag tar er upp i kampan i 305 grader. Där är vi. Han har sett skötten. Han är med oss. Han är här. Hon är skadad, hon kan inte springa. En kämpad på 90 grader. Kasta vit rök åt Mjau som kommer över. Hon är skadad. Vit rök ut. Vi fixar benen på henne så fortsätter vi upp på en nordvästlig sektor efter det. Det är klart. Kontakter på 3.45. Jag skjuter mot en. Han är dock superhjälte, men nu fick jag han. Wow. Jag är skadad. 282 grader uppe i kullen. Hålla. Jag är skadad. Kontakt är bekämpad på 15 grader. Halka ner det. Gubbe. Icke springa. Sista magasin, sista magasin. Vagnen köp bredvid er och bygga på vägen. Bekämpare, nordlig sektor, 3.50 ungefär.
Fälter 22, 300 meter ut. Tre bekämpare på nordlig sektor. Jag springer kastar ut. 15 grader. Jag är uppe på övervåningen. Jag ser. Behöver medical? Ja, jag fixar mig själv nu. Ja. Magachonas. Just so you know, I live. Väder fick infanteri 25 grader. Fixar min torso. Ja. Ja. Japp. Japp. Magna har kontakt 345 grader, gult hus under våning. Jag går ner. Hänga med. Magna har också kontakt bakom gult huset på 346 grader. Jag hör ett fordon från norr. Magna har också hörsel observation på fordon. Ask upp igen. Såg en lastbil med någon i, jag sköt ut föraren. Snyggt. Här är fortfarande fordon då. Vi har någon form av fordon några grader kompande, in i kompandet. Jo, kom här. Du kan ta den härifrån. Kom här. Du kör bakom lastbilen. In i kompandet. Du ser precis huvudet på snubben som kör. Yeah. Ta. Och det finns flera stycken. Va? Okej, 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 okej. Vi kör, vi kör. Jag kan inte hjälpa med det där, vi är röda i håll. Mitt sista magasin. Behöver
även AT. Huvudkämpar. Ligger en AT4 och ammo i vagnen. Vad fan är det? Jag börjar. Jag var nere. Det är en trade-off ni två, eller? Ja, ja, något sånt. Vi har en hel hög. Jag ska upp igen. Det är fan 0 grader. Ja. Jag har skadat på benen. Ni kan hämta en AT4 och ammo i vagnen. Vänta får jag. Han ska vart vara... Vart behöver AT? 0-5. 0-5. Är du uppe du eller? Ja. Där var ni. Där. Kontakt 90! 90. Ja, 84. Oj. Akta, vika inte. Gör inte det nu. Oh my god. Ni kämpade på 5 grader. Jag rakt framför, man får kämpa. BTR sprängde små bitar. Båda där nere fixade. Ja. Jag har slut på ammo. Samma. Finns ammo i vagnen. Dock ingenting till skarpa så. Nästa magasin. Klockan har blivit kall nu. Så vi avslutar och sen ses vi inne på TS. Tack för kväll. Helvete.